Hej! Som en del av er kanske har märkt så har Rosa Mannens YouTube-kanal precis stängts ner. Det känns jättejobbigt. 18 år av YouTubande är över. 10 000 videos är borta. Och bara för att tre olika företag har anmält tre olika klipp. Vilka det är tänker jag tyvärr inte berätta nu. Men... ja, detta är så färskt just nu. Så jag tänkte bara göra en video och bara berätta att kanalen är nere. Och jag kommer jobba, jag kommer kämpa för att den ska komma tillbaka. Och jag behöver ert stöd, mina rosa soldater. Hej! Välkommen till Rosamannen, Rosamannen kväll. Sup med Rosamannen, där ett band med Annika Jankell dyker upp varenda kväll. Rosamannen, Rosamannen kväll. Sup med Rosamannen, den asa och din leva har du än. Vi ser att du har snäll.